Sveriges Zidane. Han kommer bli så jävla, alltså han är bra, men herregud, herregud. Nej, det var Djurgården som alltså håller på och pitchar. Alltså för mig, jag tror han måste ju vara Bayerns eller kanske Allsvenskans mest överskattade spelare. Bayerns mest överskattade spelare sen till Petter Andersson. Vilken briljant fotbollsspelare. Sen är han en gris och en liksom Marcus Rosenberg 2.0. Alltså vidrig spelare. Säkert vidrig människa också, men jätteduktig på fotboll liksom. Supporterkanalen, då sitter jag här i bilen med Jalle igen. Hur är läget, Jalle? Jo, jag är lite trött idag. Och det är så jäkla varmt. Man håller på och liksom, känns som man smälter i princip. Jag har legat här i kalsonger och bara försökt liksom sprä ut mig så mycket som möjligt. Jag fattar så jäkla mycket. Alltså. Men man ska inte klaga på det. Det är fantastiskt. Det är att det är bra väder också. Sen är ju fotbollen igång. Och det är kul att få kolla på AIK. Det är nog mest. Så är det ju. Och efter det här cupmötet då, det slutade ju 4-1 till Malmö efter att AIK hade tagit ledningen. Vad gick du in med för känsla inför den här matchen? Alltså det var lite så här blandat. Jag förutsatte att AIK skulle ha gjort sin läxa, vilket jag tycker att de hade gjort. Och att vi skulle ge dem mer utav en match. Jag tycker att vi ger Malmö en match i cupen också. Sen har vi de två röda när vi ska forcera mot slutet för en kvittering. Då är det svårt liksom. Men så jag förväntade mig att vi skulle vara betydligt mycket närmare idag, vilket bevisligen var. Och närmare var man ju. Det är precis innan halvlek. AIK får en frispark. Sebastian Larsson ska ta den. Och den scenen har man ju sett tidigare. Han har ju det. Vad tänker man när den går in? Det är fantastiskt och det är bara så psykologiskt viktigt. Efter en ganska chansfattig första sådär, så var det ju skönt att jag tänkte på, går den här in och då får liksom Malmö-spelarna känner att det sista som händer liksom, när man kommer in i omklädningsrummet kommer man in med en dålig känsla, vilket kommentar att det psyke. Så det var fantastiskt skönt och att det gick in. Så jag tror att hela gubbängen vet att AIK gjorde mål då, kan jag gissa på. Ja, helt rätt. Och i andra halvlek då, så tänker man då att det är Malmö som ska trycka på, men AIK gör det fortsatt bra. Och sen är det väldigt mycket individuell briljans signerat Bilal Hussein och 2-0. Vad kallade han sist? Kommer du ihåg det? Nej, faktiskt inte. Du får påminna oss. Sveriges Zidane. Han kommer bli så jävla, alltså han är bra, men herregud. Vad duktig han, alltså vad bra han är, vad duktig han kommer bli. Han behöver bygga på lite vad heter det, lite muskler. Och sen, ja, herregud vad fin han är med bollen. Alltså. Det hela numret som man gör fram till målet, det är briljans faktiskt. Det var extremt skönt. Jag kommer inte ihåg sist, alltså, då måste man gå tillbaka liksom långt bak i tiden när jag såg AIK vara så här tydligt bättre än Malmö i perioder i matcher. Alltså som sagt, kommentatorerna förklarade det också, att Rickard Norling sedan kom till AIK den här sessionen har vunnit mot alla lag i Allsvenskan förutom mot Malmö. Vi har tufft mot dem. Och det är alltid så här när vi möter Malmö hemma, att man startar bra och sen halkar in någon boll på slutet. Alltså, det är alltid någonting som sker, men nu kände jag verkligen så att nu har vi det här. Och sen hände ju det som inte borde hända. Den viktigaste liksom, kuggen där bak, Per Karlsson, går sönder. Och då blev det som det blev. Då också tycker jag att Ofori, alltså vilken spelare det är. Alltså, att han spelar i Allsvenskan är helt overkligt ju. Det är helt overkligt. Han är briljant faktiskt. Och svår att ta bollen ifrån, jobbig att möta. Gå ner på mittback och ser ut som att han har spelat mittback hela livet. Han stod, typ. Han stod ju liksom markera Kiese Thelin. Han var hit på honom liksom. Och står och gör det, sköter det hur bra som helst. Alltså du kan ju slå en tåpajpass liksom 7 meter ifrån han i knähöjd. Han suger ner den, drar sin gubbe och sen spelar vidare. Han är så... Uff. Och ett centrala mittfält är helt magiskt. Och det är det som är viktigt. Kolla, alltså vi har Ofori och Sebastian Larsson. Jag satt och funderade på det här idag. Alltså det är helt overkligt att vi har det mittfältet.
Så att, det är flera spelare som är bra idag. Jag tycker att Ofori är helt overkligt bra. Per Karlsson är bra, sen går han sönder. Jag tycker det är märkligt att man inte tar ut honom. Det är bara, man får ont i hjärtat att se han gå där på planen. Och man såg att han var märkbart frustrerad också att de inte tar ut honom. Vad fan ska jag göra på planen och bara stå där? Så att, det här var konstigt. Men det är surt att vi inte får med oss de här tre poängen. Jag tycker att vi värdar dem idag helt enkelt. Ja, och lite så här. Vad säger du vanligtvis? Vi är vana vid, eller i alla fall pratas det om att det alltid är AIK som får straffarna. Den första straffen, Malmö-spelaren står väl en meter ifrån Rasmus Lindqvist och skjuter stenhårt. Träffar handen. Är det han som inte? Jag tycker båda straffarna är helt solklara. Det är inga konstigheter överhuvudtaget. Det är som faktiskt, om man ska vara krass, alltså kolla på den utvisningen Magyar får tidigare idag, va? När han drar på sig rött, en friläggsutvisning. Det är klumpigt, men jag undrar om inte Mett ska gå ut med rätt för den andra, alltså efter den andra straffen han drar på sig. Jag vet inte riktigt hur man bedömer. Han går efter boll, missar, tar spelaren. Magyar idag går ju, alltså han skiter i bollen och bara river ner spelaren. Jag vet inte om det är så som regeln bedöms. Regeln är faktiskt så, sen så är det ju svårt att säga vad är att gå efter bollen och sådär. Men regeln säger att om man går efter bollen, då ska det inte vara dubbelbestraffning. Och går man inte efter bollen, ja men då kan det bli både rött kort och straff. Ja, men då tycker jag, då är bedömningen korrekt. I och med att det är i krasst, han går efter bollen och åker med studsen och missar bollen. Jag menar, hade Mets inte klippt tånaglarna i morse, så då hade han rensat undan där, då kan berget ramla bäst fan han vill, för då träffar han bollen och då har vi en helt annan matchbild och troligtvis tre pinnar liksom. Så att, det är surt såklart att det sker på så små marginaler. Jag kan tycka att kommunikationen Haugard Mets, så jag undrar om inte våran keeper ska ut och rensa den där liksom, tillbaka till Malmö straffområde. Jag såg för få repriser på, jag var så jävla lack, så att jag såg för få repriser för att bli klok på det. Men det var känslan att den borde keepern ha plockat undan från början. Så att det är klart det är jävligt surt. Men jag menar, när jag klev in i den här dagen, förväntade jag mig att vi skulle ta poäng. Ja, nej, det tror jag inte. Det var mer så alla poäng vi tar i bonus. Nu kommer vi liksom, Malmö kommer undan med blotta förskräckelsen och liksom vinner en poäng på liksom i slutminuterna. Så att det är ändå en bra känsla, det är en positiv vibe liksom nu. Man ser att de unga håller match in match ut. Så kommer Karl in idag och bara är jättebra i sin allsvenska debut. Alltså det är helt sjukt hur många plockar ut en junior, tar in någon ny, han är lika bra. Alltså, vad har de gjort i akademin det senaste året? Det är helt otroligt alltså. Ja, men det är som du säger, det är många yngre som är extremt bra och som får vara med och spela. Och man måste ju ge Norling i alla fall att han ger det här ett riktigt försök och backar inte undan. Jag tror att han har något försök, eller något alternativ faktiskt. Jag tror att det är det här han bara har fått, det här är sista chansen ni får nu. Och det är ju bara skönt att bli. Ja, men så är det. Och vi pratade lite om den här cupmatchen. Man åkte ju ut men kan fortfarande få en Europaplats om Malmö går och vinner hela cupen. Vad säger du? Om det blir så att Malmö vinner cupen, är det jackpot då att man åkt ut i cupen, eller är cupen en titel värd att slåss om? Nej, det var Djurgården som alltså, håller på och pitchar. Alltså för mig, så här. Hade AIK haft en Europaplats redan, alltså så här för mig, det här kan alla tycka olika, men högst personligt är det så här. Det enda med AIK ska spela i Europa varje år, så här, alla år vi inte gör det är ett misslyckande. Så i år så var cupen en Europaplats med en titel för mig. Nu åkte vi mot Malmö. Malmö visade att Malmö med Christiansen och utan Christiansen är två helt olika lag. Om Ofori är overkligt att han spelar allsvenska, så är det ju helt overkligt att Christiansen, att han inte har lyckats utomlands. Vilken briljant fotbollsspelare. Sen är han en gris och en liksom Marcus Rosenberg 2.0. Alltså vidrig spelare. Säkert vidrig människa också, men jätteduktig på fotboll. Liksom. Men för mig är det bara en Europaplats. Alltså så. Det är bara en Europaplats. Och
ta Malmö den. Nu då var det jackpot. Vi har redan ett tajt spelschema och trycker in 2 matcher till där det är. Kan vi skippa det och fortfarande få Europaplatsen, då är det bara, då är det liksom 10 av 10 för mig. Slutligen då, vi pratade lite om det, du var inne på det, och återigen säger jag att du var inne på det, jag såg att det var någon som kommenterade det. Men du var faktiskt inne på Hammarby, och guldkandidaten Hammarby tappar ytterligare poäng. Man åkte ut ur kuppen, man förlorade derbyt och studsar inte tillbaka mot nykomlingen Mjällby. Är det dags som vi gav dem guldchanserna? Nej, det tror jag inte. Alltså, nej. Problemet med Bayern, de är ju katastrof defensivt. Alltså, då, jag skrev det på Twitter att deras kära lagkapten, jag tror han måste ju vara Bayerns eller kanske Allsvenskans mest överskattade spelare. Bayerns mest överskattade spelare sen till Petter Andersson. Alltså det är helt, alltså det här är minuspsyke på honom. Och de är inte tillräckligt bra defensivt, där problematiken ligger. Alltså det är så klumpigt av Magyar att ta det. Det är tufft rött, absolut. Det är tufft rött. Ska det vara straff? Ja, kanske inte. Nu räddar de den straffen, men det är liksom sån där misstag får man inte göra. Man kan inte ha, man kan inte gå för guld med minuscykeln och kassa bakåt liksom. Så att någonting behöver hända, och jag vet riktigt, alltså jag kan inte förklara vad det är som händer med Hammarby just nu. För de är bevisligen bättre än vad de presterar. Alltså jag menar, hade någon sagt i typ mitten på oktober att i juni nästa år så kommer Bayern torska mot Mjällby med 2-1. Alltså då hade det precis inte gått det som hade trott på det, inte jag heller. Alltså för ett halvår sedan så hade det varit en 6-0 match. Jag vet, jag fattar inte vad som pågår där. Men vi gav deras chanser. Jag tror att hela den här allsvenskan kommer bli lite så här, alltså hattig. Man kommer inte kunna se en röd tråd rakt igenom. De som på 4 omgångar in så kan man bara se en röd tråd, och det är att Norrköping har varit jävligt bra. Annars har man sett bottennapp på alla. Jag menar, Djurgården klur ut och får toksmiss mot ett jättefint Norrköping. Studsar tillbaka idag mot Kalmar. Som har gått som, Kalmar har varit bra alltså. Håller med. Ja, tre mål på 12 minuter. Och alltså pulveriserar Kalmar och plockar det med 5-0. Den såg man inte komma liksom de första 3 matcherna. Oavsett, alltså de har ju blandat och gett lite. Så här, det är konstigt, jag tror att det kommer vara så här allsvenskan igenom. Att en match så kan man liksom så här spöa Malmö med 2-0. Nästa gång så kan man åka på pumpen med 2-0 liksom hemma mot Varberg. Så det är konstigt allsvenska, och det händer ju mycket saker som liksom inte kan hända när det eldas igång från läktarna liksom. Alltså Bayern derby till exempel, när vi möter dem. Det hade aldrig sett ut så där om det var fullsatt. Då blir det eld i baken. Så jag tror den här sista taggningen, de här sista 10%, den här elektriciteten som spelarna får, den försvinner lite grann, och det märker man i väldigt konstiga resultat. Nej, men jag håller med. Avslutningsvis, AIK tröttnar lite på slutet idag. Eller lite och lite, ganska mycket faktiskt. Mer påtagligt såklart när man blir en man mindre i och med att Per Karlsson inte kan röra på sig. Tror du att det finns en risk för det? Nu ligger ju AIK 2 i tabellen. Men finns det en risk för det om man spelar det här spelet att man i slutet av säsongen inte riktigt orkar? Ja, alltså det är samma för alla. Alltså så. Sen är det ju jävla oflax att vi har bytt spelsystem till det mest liksom fysiskt krävande spelsystemet i världshistorien, och sen ska vi spela match var tredje dag. Alltså men vad ska man göra? Alltså jag väljer hellre det, att vi tappar de sista 3 matcherna, och vi har byggt ett nytt spelsystem som är kul att titta på. Vi har spelat in juniorer. Alltså förstår du hur många miljoner kronor som joggade runt på Friends idag? Alltså som bara, för varje match som går så är det 10 miljoner till för varje match. Så att det är som jag sagt, att den här säsongen för mig blir en konstig säsong, och det viktigaste är, kan vi ha såna här prestationer, lira så här bra, och vi gör det med ett gäng, alltså då, halva vårt lag har inte gått ut gymnasiet, hajar du? Alltså kan vi göra det och fortsätta så här, jag menar, ja, då kan vi närma oss Malmö ekonomiskt, och det är det som är det viktigaste med den här säsongen. Ja, och liksom efter coronapandemin att
kliva ut med liksom starkare ekonomiskt än vad när vi klev in i det. Det hade ju varit magiskt. Ja, med de orden tycker jag vi avslutar. Tack så mycket Jalle för att du var med. 2-2 idag. Hur går det i fantasy? Man summerar väl när omgången är slut. Så att nu tar vi det lite lugnt här, säger jag. Omgången är över nu. Nej, vi har ju matcher imorgon. Kaptenen spelar imorgon. Dalia har eran dust. Sätter 2 baljor och så är vi förbi Jalle och Gubbängen eller vad ni heter. Ja. Ja, vi får se vem som står som herre på teppan. Det är sånt här vi klipper bort. Det är det som är skönt när jag klipper. Jag kan klippa bort. Men jag leder, då kommer jag ha med. När jag ligger under dig, då kommer jag klippa bort det. Och det är ingen som kommer veta. Ja, jag tar det i liven sen istället. Ja, det är snyggt.